Det jag vill göra med Amanda, det jag vill skärma sönder henne. Som bara kommer till King Leonidas så bara ber om det. Han gav ju oss den här blicken, han bara, men hon kommer komma in med den här inställningen att hon kommer trycka på sanningen, hon kommer säga fake saker, hon kommer ljuga. Att jag kommer göra det? Ja, för att vi ska vara på hans sida. Ja, så här, bara sanningen, vad som han har gjort. Och ändå så hon och ljuger om jo, det. Jo, men han vill alltid vara bäst, störst och vackrast. Nej, var han det? Vart då? Han ljuger jävligt bra. Verkligen. Alltså, jag, det är inte så att jag tycker illa om han är skitsnäll. Han är så här, men han gör fel. Alltså, gör alla, men bara står för det istället för att ljuga. Och han gör inte det, va? Han står inte för alla fel han gör. Fy fan, vad skönt att höra det. Det tycker inte jag i alla fall. Se vad alla andra tycker. Det är inte min sak, men... Men vi kör, så bara gå ut och festa och ha kul. Ja. Och du ska veta att jag vill komma din rygg. Du vet att du är äkta. Alltså, ni behöver inte ha min rygg. Alltså, så här, det är inte någonting jag begär. Nej. Men siktet är inte inställt på att jag ska ligga med henne ikväll. Idag är då jag värmer upp henne. Idag blir det bara morötter. Alltså, jag får bara be Rasmus om ursäkt, men sorry. De andra killarna, de har ingen chans mot King Leonidas. Jag hoppas de förstår det redan. Därför blir irriterade när Leonidas ges ut i strid. Alltså, du är fett snygg. Vad ska du ha? Nej, men tycker jag om det också.